203. När en 240 grams vikt hängs i en fjäder så börjar den svänga. Efter en stund stannar vikten. Då har fjädern blivit 7,8 cm längre. Beräkna och rita ut samtliga krafter som verkar på vikten. Jag har förberett det lite grann här. Så det vi kan säga, här hänger vikten i taket i en fjäder. Den fjädern har sträckts ut lite grann och nu hamnat i ett jämviktsläge. Så jämviktsläget, om vi säger att det är tyngdpunkten på massan som avgör det, då är detta jämviktsläget. Jag skriver det här, jämvikt. Så nu är den stilla, den pendlar inte längre. Och då har vi ju jämvikt, betyder ju att om det nu är krafter som verkar på massan så är de lika stora men motriktade, det vill säga nettokraften är noll. Och mg verkar ju rakt ner, den kan vi beräkna eftersom vi vet att massan väger 240 gram och g är 9,82. Så då vet vi att den är 2,4 newton. Och det gör också att vi vet att fjäderkraften måste vara 2,4 newton, fast då i andra riktningen. Så det är A. I B så ska vi bara svara på hur stor acceleration har vikten i det läget? Ja, eftersom summan av krafterna är lika med noll så har vi ingen acceleration. Så det är svaret på den frågan. Sen så hade vi C. Hur stor är fjäderkonstanten? Ja, den bestäms av Hooks lag. Så F är lika med minus kan vi skriva att K gånger förlängningen. Och det kan, förlängningen är ju y-led så jag skriver det som delta y. Och vi vet att det där ska vara lika med 2,4 newton. Den där kraften ska vara lika med 2,4 newton. Ungefär 2,4 newton. Så det gör att vi kan bestämma fjärrkonstanten. Och fjärrkonstanten, det där minustecknet, jag vet att fjärrkraften är riktad uppåt. Så jag behöver inte ha med den när jag beräknar det här. Jag sätter det inom parentes. Och konstaterar bara att det här är F dividerat med förlängningen. Så det är 2, okej, jag kan skriva ut det. Det är 0,24 gånger 9,82. Det är mg. Och sen förlängningen som då var, den är 7,8. Så 0,078. Och räkna ut det här så får jag det till. Och nu kommer det bli då newton per meter. Jag har ju uttryckt förlängningen i meter. Och kraften kommer bli newton. Det här är ungefär 30 newton per meter. Så jag sätter alltså inget minustecken på den. Det spelar ingen roll. Oavsett om den är hoppressad eller inte så är det ju 30 newton per meter. Sen den kraftens riktning är ju olika beroende på om fjädern är utsträckt eller ihoppressad. Men det är enklast att hantera det separat. Så det vill säga. I det, en person drar ner vikten ytterligare 5 cm med handen. Beräkna och rita ut de krafter som verkar på vikten precis när personen har släppt vikten. Så jag har förberett en figur här. Så nu har vi dragit ut vikten med ytterligare 5 cm. Så massans tyngdpunkt här, den är då 5 cm utdragen, ytterligare utdragen. Det betyder att vi har inte jämvikt längre. Nu är den röda pilen större än den blå, alltså när jag släpper vikten. Så länge jag håller kvar massan så är det ju naturligtvis jämvikt. Men så fort jag släpper den, då kommer fjäderkraften att vara större än tyngdkraften. Därför får vi en acceleration. Och det kan vi, kommer vi kunna räkna ut. Men i det så ska vi bara rita ut krafterna som gäller precis när man släpper vikten. Och vi kan också räkna ut storleken på dem. Så det där tillägget vi får i fjäderkraft, ja, det är ju k gånger nästa delta y här som ju var 5 cm. Det vill säga 30 multiplicerat med 0,05 och det där är ungefär 1,5 newton. Det här är tillägget till fjäderkraft. Det är det som gör att vi inte längre har balans. Så det betyder att den röda pilen här, den kraften, nu ska jag rita det med rött, fjäderkraften här kommer att vara, den var ju 2,4, det var det vi konstaterade i jämviktsläget, men nu har vi dratt ut fjädern ytterligare 5 cm. Och då får vi lägga till
ytterligare 1,5 newton. Det var det motsvar. Så den är 3,9 nu. Men neråt har vi bara fortfarande, för vi har blått här då. Neråt har vi fortfarande bara våra 2,4 newton. Så ser det ut nu i punkt. Det här är svaret på vår fråga D. I fråga E tar vi den här. Fast den ska vi ha med svart. I fråga E så ska vi nu ta reda på hur stor är accelerationen. Och accelerationen, den får vi som kraften dividerat med massan enligt Newtons andra lag. Och nettokraften är 1,5. Den överskjutande kraften, det är 1,5 newton. Den nya utdragningen av fjädern genererar, eller ökar fjäderkraften med 1,5 newton. Så det är 1,5 och sen så verkar det på vår massa som vägde 240 gram. Det vill säga 0,24 kilo. Och det här gör att vi får en acceleration som är ungefär 6,3 meter per sekund i kvadrat. Och den accelerationen är då riktad uppåt precis som fjäderkraften som ju då dominerar över tyngdkraften i den här positionen. Sista frågan, F. Vilken acceleration har vikten när den är halvvägs till jämviktsläget? Här gör vi exakt samma sak. Då kollar vi kollar här hur mycket kraft motsvarar det med förlängningen 2,5 cm istället för 5. Då får vi den överskjutande kraften, vi får nettokraften som verkar på massan och sen så bestämmer vi accelerationen med hjälp av den kraften. Så det första vi gör är att titta på hur ser den överskjutande kraften ut, alltså nettokraften. Jo, den är då k gånger den här nya förlängningen. Du ser 30 multiplicerat med 0,025, 2,5 cm. Och det där blir då hälften, det blir 0,75 newton. Och sen gör vi samma sak här. Den här accelerationen vid 2,5, alltså halvvägs mot jämviktsläget, det är då 0,75 dividerat med 0,24. Och det där blir 3,1 meter per sekund i kvadrat. Så nu har vi bestämt alla uppgifterna här.